Ska du eller någon du känner skriva högskoleprovet? Högskoleprovet kan vara nyckeln in på drömutbildningen och öppna dörrar. Men det är många som får prestationsångest. För provet betyder ju så mycket. Känner du någon som kämpar just nu? Här är i alla fall 5 positiva tankar som du kan dela med den här personen. 1. Det går att studera inför högskoleprovet. All statistik visar att förberedelser lönar sig. Det är ett kunskapsprov. 2. Genom att lära sig rätt saker och ha all information på samma ställe så kan man studera effektivt. Man kan till exempel använda en guide som den kompletta guiden till högskoleprovet. 3. Om man har lite tid, då ska man satsa på de kvantitativa delarna och lära sig grundläggande matematik och matematiska termer. 4. Den som har lite längre tid bör fundera på att lära sig förled och efterled som gör att man snabbt förstår hundratals nya ord. 5. Det finns faktiskt en del tjuvknep som gör att man kan lista ut rätt svar även när man tror att man inte kan svaret och som hjälper en att prioritera mellan frågorna. Högskoleprovet kan vara nyckeln in på drömutbildningen. Gör det svåra lite enklare och ge någon en knuff i rätt riktning med boken Den kompletta guiden till högskoleprovet. Sveriges mest använda bok inför högskoleprovet.